Smack! Välkomna tillbaka till en ny vlogg på Norman Frank Holmes. Vi är idag i en organisation som heter Belvederos. Vi har köpt två stycken projekt här. Det är första gången vi är in i den här föreningen. Entré från gatan, direkt in, hiss upp till lägenheten. Låt oss gå in och kolla på den här. Den är riktigt grym. En riktigt cool punkt i det här objektet. Ni ser att det finns 8 garageinfarter. Bara det här är en. Men det finns bara 6 platser. Och de här 6 platserna är bara för de 6 lägenheterna ovanför. Så du ser hur litet det är, kompakt, men det blir också väldigt privat. Det är nästan som ditt eget garage. Så du har en plats för din bil, du har ett stort förråd bakom. Och du har även små platser för motorcykel eller cykel. Så det känns väldigt exklusivt att komma hit. Så här är garageplatsen till lägenheten. Förrådet tar vi in där. Sen har du dörren och hissen precis utanför. Så access är ju alltid något som folk uppskattar. Och det har vi här. One floor up. Just one. Så idag har vi faktiskt med oss bakom kulisserna min partner Josef och byggaren Juan. Första gången jag öppnar den här dörren nu sen vi var här senast för 3 månader sedan när vi köpte lägenheten. Så det ska bli intressant att se den igen. Hoppas du gjorde ett bra köp. Vi tycker det är väldigt unikt med de här, bara för att vi fastnade för det. Ytan invändig, de är cirka 100 kvadrat. Det är 2 sovrum idag. Vi har köket i ena hörnet, vi har 2 sovrum på den här sidan och sen öppen planlösning här. Gamla lägenheter, de är från ursprunget. Jag vet inte exakt vilket årtal de byggdes, men inte så mycket som har hänt. Vad vi har sett när vi har varit runt i den här föreningen är att vi ser att det är en otroligt stor täckt terrass. Vilket då mängder av grannarna som vi ser här bygger in den här ytan. Så att du får en extra, vad kan det vara, 40 kvadratmeter invändigt. Vilket gör att du enkelt kan skapa 3 sovrum. Du kan skapa en öppen planlösning med vardagsrum och kök. Och sätta in skjutpartier här då så att du fortfarande har en tom terrass och vad du nu vill bygga här. Så det ser vi som en extrem uppsida. Därför tycker vi att de är väldigt intressanta. Nu är det väldigt igenvuxet här framför oss. Vi kommer bygga en liten platå upp med en sittning. Med matplats och även en liten jacuzzi eller plungepool. För kommer upp en meter eller 2 här, då har du panoramautsikt ut över havet. Det är något man vill åt, såklart. Nu har vi ett lag. Ja, nu har vi styrt upp ett lag inför lördagsgolfen i Sagaleta. We haven't made any drawings yet. But what we want to do, and people have done it, you see. Spotlights, windows. So this is gonna be living room, kitchen, basically. Here we have a deck with dinner table with the view. Okay. And here, maybe we build down jacuzzi or plunge pool. Yeah. Let's go to the next one. I love it when you buy things and you don't even know where it is. But this is a bit different. Oh my god! I know this view is sick. Wow! Look at this view. Can we see if we can come through the master bedroom? No. Oh, yeah. There you go. Let's see if we can open it. Over here. Quick. Wow. Magic. Magic. Maybe this one is also for the living room. Yeah. Bara att titta ut här. Det är bara lyckorus typ. Så ja, vamos. Det börjar bli varmt. Vad vi tittar på när vi letar våra investeringsobjekt är ju alltid vissa punkter som vi vet att många köpare är ute efter. Vyn är alltid en av dem. Läget är alltid en av dem. Bekvämligheten är alltid en av dem. Själva communityn, hur är den? Hur är standard på hela föreningen? Poolområde, har den extra saker? Finns det gym? Finns det spa? Och desto fler punkter du har, desto högre pris kan du alltid sälja för. Så det är det vi tittar på. Och samtidigt är det då i själva objektet. Vad finns det för möjligheter att skapa mer värde?
Och här ser vi ju extremt många värden. Att vi har en stor terrass, vi kan bygga ut, få ett väldigt större vardagsrum och kök i helhet, öppna upp planlösningen, lägga till ett extra sovrum är alltid ett stort värde. Vi har redan en stor tomt, gräs, liten terrassdel ned till, som inte är supersnyggt liksom. Det går att göra magi med det här. Så alla de här punkterna gör ju att vi ser en bra investering. Och det här var verkligen, när vi kom hit och såg den här för några månader sedan, vi köpte den på plats, vi kom in genom entrédörren och alla var överens om att det här kör vi på. Så nu fick vi nycklarna häromdagen, vi är även våran investerare med oss idag. Så vi ska ansöka om licenser, vi ska göra ritningar, sätta oss in i projektet och sen är vi igång. Det här ska bli så kul och jag är nästan avundsjuk på våran investerare som fick det här superfeta objektet. Nu har vi gått igenom det, byggarna har varit på plats, vi är överens, nu ska vi förhandla pris, ta fram allting och vi ska till kontoret för jag har ett möte om 30 minuter. Man blir så slö när man har ätit. Jag förstår det. Alltså att du ska... Hur fan kan de passa i dig? De passar inte mig heller. Det stör att du är snyggare än mig i allting. Jag är inte snyggare än mig. Det gör du. Lori, you don't think he looks good? Even if they are too big for him, he still looks better than me. It's too big for him. Yeah, of course it is. It's too big for me also. He still looks better than me, no? I can see. No, it fits you better. Yeah, much better. Can I see? For you, they won't fit for sure. I look like a Romanian mafia. Yeah, but still fits. You look better. Yeah. You look the best. I think it's girls. With the hair down, it's probably gonna look nicer. All right. Interesting meeting, isn't it? Hmm? You would like to work for us in a few words. What? Agent? No. Developer? Project manager. So typical. We've been looking for a project manager for... I think he would be really good too. We've been looking for project manager literally for like a few months. No. We can't find anybody and now suddenly we have these. I have a meeting now with the next guy at 5. Yeah, I know. When it rains, it pours. I can join that meeting at 5. Yeah, you should. Yeah, you should for sure. Yeah. But now you need to cut that name out, what he just said. Yeah. Hello. Nu ska vi kolla på jacuzzi till ett av våra projekt. Det är typ den sista grejen vi ska fixa. Nu ska vi se om vi hittar någonting bra. Okej, vi köpte precis nya Phantom till vårt senaste projekt. Nej, vi köpte faktiskt inte den. Men den var jävligt snygg. Den här också. Han är ganska ärlig mot oss och säger att den här är inte superpraktisk, du köper bara snyggheten. Men vi tog inte den här heller, vi tog en som var där borta. Så vi har köpt den, eller vi väntar faktiskt på offerten nu bara, för handlar lite. Och så kör vi ett fotprojekt till Jardines. Avslut på det förhoppningsvis nu om 2 veckor. Måste vi lite möbler och sådär också vara. Men det var allt för idag. Vi ska vidare på lite mer grejer, men vi ska avsluta vloggen här. Hoppas ni njöt av det avsnittet. Vi hörs igen nästa vecka, ta hand om er, hej hej.